Hej, jag heter Mikael Winderfelt. Jag jobbar som festarrangör och PR-konsult. Vi befinner oss mitt i Tel Aviv på Ben Gurions flygplats. Och det här är min bästa kompis Isabella Skorupko. Och jag ska ta med både er och Isabella på en resa runt Israel. Och jag hoppas att vi ska få se fantastiska saker. Följ med oss. På telefonen kan vi se om det här. Vi gör så här så de inte flyger iväg. Men då är vi här i Jaffa och här är merparten av befolkningen är arabisk. Och man ser lite när man åker här att det är mycket så arabiska restauranger med annan mat. Och jag gillar ju det köket jättemycket. Det har ju också influerat det moderna israeliska köket. Så jag tänkte om jag beställer och så delar vi allting. Blir det bra? Ja, vad härligt. Ja, härligt. Jag tror att jag var här första gången 67 eller 68 kanske. Med min familj och vi åkte ofta på så här påsklov och jullov och åkte till Eilat och har varit till Tel Aviv ett par gånger och firat påsk och sådär. Spicy as well. Isabella är ju i mångt och mycket som en syster för mig, en syster som jag aldrig riktigt har haft. Oh my goodness, this is incredible. Det känns nervöst som att man ska visa någonting som man håller väldigt kärt själv och så vill man visa upp det och så hoppas man att den man reser med ska tycka att det är lika härligt. De senaste åren har Mikael, han har gått igenom ganska mycket. Hans pappa gick bort för några år sedan och jag tror att hans relation till Israel blev så mycket starkare och djupare på ett sätt som han har berättat för mig. Och det gör mig ännu mer, jag känner mig så privilegierad över att ha blivit vald som hans vän att få uppleva det här med honom ihop på det här sättet. Zesty. Här på de här frukterna här. Det där är... Nej, men det är ett sycamore tree. Sycamore trees. Just det, sen där har vi i Los Angeles, men de ser faktiskt väldigt annorlunda ut. Fantastiska. Mikael är lite av ett control freak. Så han vill att allt ska vara exakt, precis som han har tänkt sig. Vet du, nu tänkte jag att vi ska gå till det här häftiga Bauhaushusen från tidigt 30-tal. För är det någon som verkligen är förberedd och har gjort sina läxor innan så är det han. Här är Art Nouveau som är 20-tal och ganska utsmyckat. Och sen här har du 30-talet som kom som en motvikt till allting som Art Nouveau stod för. Det här är då avskalat. Eftersom jag kommer från en judisk familj så har jag en stark anknytning till landet Israel. Det känns ju på många sätt som ett andra hem, ett andra land för mig. You can
She's so very beautiful. You are so beautiful. Yes. You're so beautiful. Love your teeth. Boy, we're talking about you. So gorgeous. Beautiful kid. Oh my God. Try whatever you want. Can I just try a little bit of the? This was vanilla. Thank you. I know what I'll have. I'll have the pistachio and the almond. No, the almond. Yeah, right, that one. Mm. Coffee. Oh. Thank you. You make it right here? Yeah. Mm. Det var inte så sött. Den var det känns inte artificiell. Det känns som att det är riktig glass. Ja, det är det. Mm. The sea is perfect for me. The beach is perfect. Nightlife is so crowded and you go everywhere, talk to everyone and they could speak Russian at all the shops. Min far flyttade till Israel efter han pensionerade sig och sålde sitt företag. Ja, han bodde väl här i ungefär 15 år. Och han var väldigt besviken på mig för att jag inte kom och hälsa på honom så ofta. Och det är väl en sorg som jag inte har tänkt så mycket på förrän nu när han inte finns längre, att jag borde ha åkt hit ofta. Han hade svårt att förstå att jag skulle åka till ställen som just Libyen och Syrien istället för att komma och hälsa på honom här i Tel Aviv. Ska jag köra värsta serven? Ska jag köra Björn Borgs serv? Ja, gör det. Det finns en sorg att jag först när han blev väldigt sjuk började åka hit väldigt ofta. Jag önskar att jag hade varit här betydligt oftare när han levde istället. Det känns faktiskt skönt att komma hit. För att jag vet att min pappa skulle vara glad över att jag är här. Och han tyckte om min relation med Isabella. Jag tror att han skulle vara glad och stolt över att jag tog med henne hit. Och det känns också härligt att jag har lyckats behålla kontakten med hans israeliska familj. Och att vår relation har nästan blivit ännu starkare efter pappa gått bort. Alltid bevara, titta väggarna. Ja, men det är fantastiskt. Vi går in och kollar. Jag gillar verkligen den här butiken. Wow. Kolla valvet här. Det är liksom sparat allt gammalt. Den där borde du dra med dig till landet. Nevet Zedek, där vi befinner oss just nu, är ett område som alltså tidiga 20-talet som började bebyggas av framförallt jemenitiska judar, väldigt fattiga. Och sen under många år så var det ett riktigt liksom, ruggigt område. Det var mycket prostituerade, det var opiumförsäljare och allt annat möjligt pack. Det var ett helt rum fyllt med glas, olika typer av glas. Ja, vad fina. Och sen de senaste 10 åren så har det här blivit Tel Avivs coolaste, hetaste, mest kreativa stadsdel. Här liksom samlas unga människor, det öppnar butiker var varannan vecka. Lägenhetspriserna går i fullständigt bananas och alla vill bo här. Det kommer liksom människor från hela världen och alla vill bo i Nevet Zedek. Det är en personlig stadsdel som jag känner att jag känner mig hemma här faktiskt. En bil som står parkerad. Ja, men visst är det snyggt gjort. Ja, jättefint. Mm.
Åh, oh, vad häftigt! Hej! Vad kul! Här är min kompis Arje. Hej! Isabella. Hej! Isabella. Välkommen. Svenska? Svenska. Har du sagt svenska? Okej. Okay. Ja. Välkommen! Vad fantastiskt! Join the crowd! Keep dancing, you know? Nu är vi hemma hos min äldsta och bästa kompis, alltså på riktigt min äldsta kompis, för att han är född exakt 3 dagar efter mig och vi var bästa kamrater tills vi var 14 år. Våra mammor låg bredvid varandra på BB och vi följdes åt tills vi var 14 år. Sen emigrerade Lennart och hans familj till Israel och har bott här sedan dess. Och hans ena dotter, det är hennes förlovningsfest här idag. Och sen den här religiösa liksom samvaron, jag har liksom aldrig varit på några så här religiösa fester och så det känns otroligt härligt. Ser att männen dansar med varandra. Ah, fint. Here. What a great thing. How are you? I haven't seen you since I was a child, I think. I know. Det här är Arjes lilla syster Lily. Som var så här liten när jag träffade sist. Yes. Get given to girls who aren't married yet. They should keep it, uh-huh. And that will bring their future together with somebody else. That's a beautiful thing. Yeah. Is it a traditional Orthodox Jewish? Yeah. Is there? Never heard of. Yeah. Oh, you learn something each day. Ser du han som ligger och guppar där under? Ser du? The diamonds you must take out because maybe from strong water that is going to fall inside in the water. Okay? Thank you, Daddy. Because this I tell you, take it very out. Very good, thank you for telling okay. me. Men tydligen så, om man har diamanter så kan de krympa och falla ur. Vilket vore fruktansvärt tråkigt. Och komma hem till min man med utan min ring. Mm. What's the water temperature? 33. Oh my goodness. Jag måste faktiskt smaka, för man gör det utan att bli arresterad. Can I taste? Can I taste a little bit? Okay, this is just... Oh! Whoa! Wow! Men gud, alltså det är inte bara salt, det är bäst. Det är bäst och det är oljigt. Det är flytande salt i princip. Wow! Men du måste smaka på det, har du gjort det? Nej, jag vill inte. Jag kommer ihåg när jag var liten någon gång att jag fick i mig. Jag har fortfarande kvar den här känslan, jag vill inte ha salt. Men du, vad märkligt det känns nu när man har rakat benen i morsen. Så känns det som att allting bara svider. Det svider riktigt på benen när man går ner. Och sen så blir det bara så här jättebehagligt att gå över. Ah!
Åh, alltså det här är helt galet. Alltså nej, men det är så fantastiskt, det är så fantastiskt. Oh my goodness gracious. När vi var små och när jag var i Döda havet, och allt jag kommer ihåg var att jag tyckte att det var torrt och varmt och helt enkelt skittråkigt faktiskt, och ganska schabbiga hotell, och det var mycket ryssar och jag har massa fördomar själv om. Så att jag var lite negativ, och Isabella försökte övertyga mig om att ja, men jag vill jättegärna se Döda havet, så att det blev det i alla fall. Och nu med facit hand så är jag så himla glad att vi gjorde det där, för att alla mina fördomar kom på skam. Det var otroligt kul att vara där faktiskt. Och där precis tvärs över ligger Jordanien. Det kan ni... nära. Ja, det är otroligt nära. Och gränsen går precis mitt i här. Åh, oh, Mikael, jag är i himlen. Du är nästan så långt ifrån himlen du kan komma på jorden. Faktiskt, du är flera 100 meter under havsytan. Men skönt är det. So here we have the tree for Ulwalenberg, an incredibly tragic, heroic story. Here we have trees planted all around the campus, and wherever you see these little signs, these are the righteous among the nations. Jag kommer från en familj med ganska stark judisk identitet, men i mångt och mycket också uppvuxen som vilken svensk kille som helst i Göteborg. Men min familj bakåt, och framförallt på farmor och farfars sida, kommer ju då från Tyskland och på. Visst gör landet Israel mycket fel, och jag ser och håller inte med i allt de gör naturligtvis, och jag ser problemen, men försöker undvika att diskutera liksom distinkta politiska ståndpunkter, eftersom jag är så, min åsikt är så starkt färgad, så att det är svårt att ge sig in i en diskussion. Det blir så känslosamt också. Thank you.
I mean, it's not the safest place, but it depends where you go. I don't feel afraid, but you should know where you're going, and you should know it's a troubled country. It's very troubling for me as a citizen, because I don't agree with my government, and I don't agree with our policies and what we're doing in Palestine. Morally, it's very difficult for me to handle it, but I was born here. It's my home. I'm loyal. I was in the army. It's a love-hate relationship, so it's hard. Nu står vi verkligen mitt i Jerusalem, mitt i Israel. Och jag törs faktiskt säga att just här och nu så känner jag i alla fall att det här är också världens absoluta mittpunkt. Till höger om mig här så är det kristna kvarteret. Och alldeles bakom mig här så ligger den lutheranska kyrkan. Rakt fram ligger Klippmoskén, bakom den ligger Olivberget, framför där ligger Klagomuren. Alldeles till höger här ligger det judiska kvarteret och rakt fram här ligger det armeniska kvarteret. Och det här är också symboliken i hur nära alla de här grupperna och de här religionerna är varandra och hur tajt man arbetar, lever och bor och verkar tillsammans. It's very hard to describe Jerusalem. It's an old city for all religion. It's a holy land. It's just a holy land. Wow, vilka häftiga grejer. Kolla vilka underbara harembyxor. Jaha. Det är lite... Är du sugen? Det är lite modernt nu faktiskt. Alltså det här, jag får hjärtklappning. Jag vill bara stanna överallt och titta. Gud vad sköna. The other store sold exactly the same standard for the price of 80. Not the same. You have different quality. No, it was the same quality. My last price is 90. 80. Okay, 95. Thanks. Snyggt jobbat. Det finns en restaurang här i Tel Aviv som är lite hemlig. Den heter Le Salon. Den är öppen 2 dagar i veckan. Och det är någon fullständigt galen mishmash mellan nattklubb, matorgie och en display av råvaror som man nästan aldrig har sett någon annanstans. Jag älskar det här stället. Följ med mig in ska ni få se. Kolla!